God morgon och välkomna till en ny grej vecka för vecka. Vecka 34. Alltså, jag hoppas att ni mår bra. Jag är omänskligt trött. Jag har inte ens sovit 2 timmar i natt. Fan, orkar inte. Jag börjar bli trött på att vara, alltså ha sån enorm sömnbrist som jag har. Man blir liksom inte mänsklig, man sover så lite hela tiden. Vecka 34. Då står det i alla fall så här. Han är lika stor som en kantalope. Jag vet inte ens vad det är, jag orkar inte ens googla. 44 cm, 2200 gram. Nu börjar jag förbereda mig inför förlossningen. Om jag inte redan gjort det tar jag mig neråt mammas bäcken. Och placerar mig i bäckeningången. Det hoppas jag inte, för han ligger i säte. Min hjärna växer kraftigt och huvudet blir större i omkrets. Men mitt skallben kommer inte vara helt sammanväxt vid förlossningen. Tack vare fontanellerna kan huvudformen ändras och anpassas under förlossningen. Och underlätta min väg ut genom förlossningsgången. Mina naglar är helt utvuxna och kan vara riktigt långa när jag föds. Därför kan jag behöva min första manikyr redan på BB för att undvika att jag river mig. Det kan vara bra att ha en fil eller nagelsax / nagelklippare redo innan jag kommer, om ni inte skulle få en av barnmorskorna. Jag har fått ta del av mammas antikroppar under graviditeten och jag har byggt upp ett eget immunförsvar. Jag är dock inte helt motståndskraftig mot sjukdomar i början, så jag måste skyddas mot infektioner den första tiden utanför magen. Skulle jag säga med det då? Klockan är 07:24. Och jag håller på att göra frukost till killarna. De ska till skolan. Och jag tänker att jag kommer gå och lägga mig och sova direkt när de har kommit iväg. För att... Alltså det här går inte. Jag måste få sova. Mitt humör blir ju inte bättre om att jag inte får sömn. Här ska ni få se. Vecka 34 magen. När man väl lyckas somna en stund så vaknar man av det här. Hesa Fredrik, igen. Alltså på riktigt. Det är vansinnigt, den är ju här på taket. Nu ska jag få höra, det kommer komma sjukt jäkla lång. Jag tror att det här är tredje eller var fjärde nu. Fan, jag brukar ha koll på de här. Men jag tänkte att ni skulle få med och höra hur det låter. Det är helt... helt vansinne. Det låter så jäkla högt, alltså det är... Det betyder alltså att det här var fjärde eller femte. Och så... Det värsta är ju att... När man har Hesa Fredrik så här på taket. Det går typ inte hem. Det går typ inte att vara hemma. Alltså jag tänker så här. Sen när lillebror är född. Jag måste liksom ha koll på. Jag måste börja vara duktigare på att skriva upp. När barnen var små så skrev jag upp. Vi var aldrig hemma när Hesa Fredrik kött. Utan vi stack iväg någonstans. För att slippa höra det. Men jag kommer behöva göra samma sak nu. För tänk om jag har lagt lillebror och så kommer här jävla Hesa Fredrik. Alltså det är helt sjukt. Helt sjukt. Hur högt kan låta. Nu har alla de här små gått, men det kommer komma en extremt lång alldeles strax. Jag ska se om jag kan visa er. Man ser ju inte den härifrån ändå. Det är så mörkt också. Men där uppe på taket är Hesa Fredrik.
som sagt. Man ska vara beredd. Här då, övningen över. Lillebror vaknade här i magen. Nu är han vaken här. Buffar till. Vet vi att han hörde den också. Alltså, helt sjukt. Ja, nej, jag kommer inte sömna om nu i alla fall. Nu har jag i alla fall fått min sömn för idag. Synd att man vaknar på det här sättet. Alltså, jag är så trött. Fan, jag sover inte mycket just nu alltså. Eller längre. Jag håller på att klä på mig. Jag ska till min barnmorska igen. Nu känns det nästan som att jag är där hela tiden. Men det är jag inte. Ja. Jag fick den här returlappen också. Så jag ska iväg och posta den. Och sen hemma med en banan. Alltså jag blir inte klok. Han avviker ännu mer på den här jävla kurvan. Och nu är han längst ner. Och jag var inte orolig efter att jag var på den här tillväxtultraljudet förra veckan. Men nu är jag orolig igen. Så min barnmorska skulle konsultera med läkare. Och ringa tillbaka till mig. Och sen så... ska de fixa ett till tillväxtultraljud. Och sen så berättade hon också att barn som ligger, som lillebror ligger, behöver oftast göra en form av röntgen när de kommer ut för att kolla så att de inte har någon höftluckratur. Eller heter det verkligen så? Alltså han ligger ju med huvudet uppe, rumpan nere och fötterna uppe vid huvudet. Och hon sa att, för han har legat så hela tiden. Hon sa att de barn som ligger så ofta gör det även när de kommer ut. Alltså de ligger kvar så även fast de är utanför magen. Och då behöver man liksom rönka deras höfter för att se så att de inte har någon luckratur. Vad heter på höfterna. Och skulle det visa sig sen att han har någonting fel med höfterna. Då får man ju ordna det då efteråt. Då. Alltså jag kan inte tänka. Jag känner mig lite less på att vara gravid just nu. Och... alltså när jag väntade bröderna, alltså mina andra tre killar, så var jag inte, jag var inte så orolig. Kanske för att jag var yngre också. Men alltså med den här ungen, jag blir orolig hela tiden. Alltså mina värden och så ser bra ut. Men att han inte ökar på sig, det gör mig orolig. På så vis är det ändå bra att vi bor i Sverige sådär. Men vi pratar i alla fall om vändningsförsök. Och det är inte aktuellt just nu för mig. Men för att jag är ju vecka 34. Men däremot så skulle vi kolla
om 3 veckor, tror jag hon sa, då ska jag till förlossningen och konsultera med läkare, göra ett ytterligare ett ultraljud. Först ska jag göra ett tillväxtultraljud, sen ska jag göra ytterligare ett ultraljud för att kolla där och eventuellt göra vändningsförsök. Och i annat fall så får man, jag är inte säker på att jag kommer göra ett vändningsförsök, men om inte vändningsförsöket liksom fungerar, så får man göra så här bäcken röntgen, man röntgar bäckenet för att se om det funkar med sätesförlossning. Och om det inte funkar så blir det kejsarsnitt. Och det jag absolut inte vill, det är att bli snittad. Jag har varit där med Viktor, alltså fy fan. Det var mardröm och jag är ensam. Nej, alltså jag kan inte bli snittad, det här funkar inte. Åh, gud, jag vet inte. Nu börjar jag tänka typ så här att jag måste packa mer i min BB-väska än vad jag har tänkt. För jag har ju tänkt att jag bara ska packa BB-väska och sen kunna åka hem. Men om de måste röntga lillebror när han är ute och sådär, så lär vi väl bli kvar, tänker jag. Hur fan gör man då med brorsorna liksom? Ja. Det var uppdateringen. Jag ska åka iväg och lämna det här paketet i alla fall. Hej så länge. Alltså oj, kan ni tänka er, i natt kom äntligen hennes ungar. Alltså de är så sjukt söta här. Åh. 4 stycken skitsöta små killar, jag tror att det är killar, som att de har de färgerna som de har. Jag har inte sovit ett piss. Alltså jag känner mig helt död. Man blir, eller jag blir skitorolig när hon föder, men det går liksom inte att prata med ett djur. Och så vet man bara att hon har ont och ska man ha koll. Alltså herregud vad det tär på en. Men vilken queen hon är alltså. Fattar liksom att föda ut 4 ungar och göra det så galant som hon ändå gör. Alltså förlåt för jag ser ut, jag är helt död. Ingen sömn, ingenting. Men jag försökte filma hennes förlossning, men det var så svårt. Jag bara kunde inte bara se henne ha ont. Och hon var jätteduktig, men det blev jättekonstigt för mig. Och jag bara, nej, skit i den här jävla kameran. Jag försökte ta fram den lite då och då, men det gick inte jättebra faktiskt. Men jag klipper säkert in lite därifrån kanske. Har hon det? Jag vet inte. Någon har varit här och vänt.
andan. Ja, här. Vart ska du ställa ljuset någonstans då? Där emellan eller? Den! Jag har väldigt en pull först. Ja, okej. Sida. Mellan de där två. Mm. Jag har ganska långt ner, den är så lång den här. Jag blåsar ner så kan du ta locket där. Nu. Den är fin den. Försvinner den där lågan nu? Nej, den åker bara ner till botten och sen åker den på stearinet. Jag vet inte varför de har gjort dem så långa. Det kanske är för de som inte har så långa tänder. Ska du lägga ner den? Ska du lägga ner den? Här. Tror du inte att det behövs tänder så? Nu tar löverna så ska vi slänga dem. Mm. Så tar jag de här gamla ljuslyktorna. De här dagarna, just den 12 december varje år, är en så här konstig dag för mig. För att William fyller år, han blir 13 år idag. Och min mamma har 66 år sedan hon dog idag. Så... lite otur. Ja, lite otur. Det är så här blandad dag. Men nu har vi i alla fall varit och tänt lite ljus till mormor. Och nu ska vi hem och baka. William och Viggo ska iväg till sin pappa en liten stund. Och jag ska baka med Viktor. Sen kommer Fia och Simone och fikar lite senare eftermiddag. Och imorgon kommer Freddan och Leo fikar en liten sväng. Så, iväg och fika. Nej, vi ska baka först. Ja, exakt. Gud, jag går verkligen som en pingvin, Viggo. Eller hur? Ja, jag såg det i min förra gravidvlogg att jag verkligen började vagga fram. Men jag kan inte göra så mycket åt det. Det är som det. Där går jag inte. Jo. Ser det ut så? Ja. Kan inte du visa något till? Nej. Han härmar mig, jag ser ut. Jag håller inte med dig. Nej. Mjuk pepparkaka. Som har stått och dragit sig gott. Sen har vi bakat lussebullar. Sista plåten är i ugnen nu. Snart kommer killarna hem igen från sin pappa och sen så ska vi fika lite. Jag har köpt en chokladtårta till chokladtårta. Snyggt Simone, kolla vad mycket cash du har varit in till våran gubbe. Sats! Nej. Jag har snabbt. Så här ser jag ut när jag fulgråter. Alltså. Oh, har ni sett den här filmen Cloud på Clouds tror jag det heter på Disney Plus? Alltså. Fy fan, vilken sjukt fruktansvärd film. Alltså, den är så bra och så sjukt sorglig. Jag valde verkligen fel dag att kolla på den här filmen. Jag tänker på... alltså, jag tänker på... när min mamma dog så var det från en dag till en annan man förlorade henne liksom. Jag hade liksom ingen föraning om att hon skulle begå suicid. Och det var en sjuk smärta inuti mig själv.
Och om jag jämför, man kan inte jämföra döden på något sätt, så är det ju. Jag var 8 när jag förlorade min pappa i suicid, och det var också fruktansvärt så här, från en dag till en annan. Man var helt oförberedd liksom. Och min mormor, hon dog ju i ALS. Och det var så fruktansvärt på så vis som att man kunde höra henne berätta hur mardrömslikt det var att vara sjuk i ALS. Hur kroppen slutar fungera fastän att hjärnan funkar precis som vanligt. Och med henne fick man ju tid att se hur hon blev sämre och sämre. Men det fick jag ju inte med varken min mamma eller pappa liksom. Utan de bara försvann. Och man blev kvar med ett tomrum som aldrig går att fylla liksom. Men den här filmen, jag som själv har barn, jag kan inte föreställa mig hur det skulle vara som förälder att ha ett döende barn. Alltså, fy, alltså jag, det är nästan så att man känner den smärtan bara av att se på den här filmen. Så fruktansvärt. Och inte kunna rädda sitt eget barn liksom. Jag skulle gå igenom allt för mina barn. Och ändå finns det saker som man inte kan göra liksom. Alltså, jag har inte påstått att jag är vacker när jag är ledsen liksom. Men den här filmen, den var så sjukt emotionell för mig. Se den verkligen. Clouds på Disney Plus. Livet är verkligen inte någonting man ska bara ta för givet liksom. Vad som helst kan hända och... Nej. Man ska inte lägga sig osams med någon, utan försöka leva och njuta här i nuet liksom. Vi har det här livet. Vi vet inte ens hur länge vi har det liksom. Ja, kul. Sjukt fruktansvärt. Vilken hemsk film. Den är så bra och så sorglig på samma gång liksom. Jag ville bara dela tankarna liksom. Det finns inget lätt sätt, tror jag, att förlora någon man älskar. Och jag vet inte. Jag kan inte jämföra någonting utav det. Jag hade önskat såklart att jag fick mer tid med båda mina föräldrar istället för att förlora dem från en dag till en annan. Samtidigt så vet jag vilken smärta det var att se min mormor försvinna liksom. Och jag skulle aldrig kunna föreställa mig att någonting utav det är mina barn. Alltså det är... Fy tusan. Ja, gud. Jag vill passa på att tacka er för att ni har kollat på den här vloggen. Jag ska försöka vara mer positiv nästa vecka. Och jag ska packa BB-väskan. Jag går in i vecka 35 nästa vecka. Så jag behöver packa den. Så det får ni följa med mig på. Och om jag inte gör det nästa vecka så får ni skälla på mig. För att jag är ganska dålig just nu på att fullfölja mina planer som jag har. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här vloggen. Och jag hoppas verkligen att vi ses nästa vecka. Om du inte... Oj gud, jag ser på snor. Ta mig inte så allvarligt just nu. Gud, om ni inte redan prenumererar på min kanal så gör jättegärna, så blir jag superglad. Gud. Jag hoppas verkligen att ni har haft en fantastisk vecka och en fantastisk helg. Om du har sett Clouds, skriv gärna en kommentar vad ni tyckte eller era reflektioner om filmen. Alltså. Ja, jag ser ut så här när jag gråter. Fulgråter. Ja, vi ses nästa vecka. Ha det så himla bra. Hejdå!